Ja, jag tycker det är alltså hemskt. Alltså att jag tycker de förstör själva... Jag tycker de förstör Ängelholm när de gör så. Det känns som om de skickar ner trafiken i en fika mot vattnet och så vet man inte vad det blir mer. Du vill ha det som det har varit? Ja, det tycker jag. För att det finns andra möjligheter i så fall om de vill göra trafikåtgärder. Men argumentet då att man vill avlasta trafiken i innerstan och på Nybron, det håller alltså inte menar du, eller vad då? Det skulle nog ske en viss avlastning, men det finns ju andra sätt att avlasta trafiken. Man kan ju göra det enklare att cykla till exempel. Bygg så fort som möjligt. Du kanske inte är i majoritet med den åsikten? Jag är ganska övertygad om att jag är i majoritet, fast vi märks inte så mycket. Det finns en stor tyst majoritet märker jag när jag pratar med folk. Ibland undrar man, världen är full av katastrofer och tragedier, men ändå verkar den egna miljön ligga närmast, geografiskt och hjärtligt, som Pyttebrons betydelse i Ängelholm. Det är obegripligt. En lite järnskrot kan väcka så mycket. Den första frågan man måste tänka på är, drar man en trafikled genom en modern stad? Nej, det gör man inte. Och sen ser det väl det här med rekreationsområdena som finns runt om det här området. Att dra bilar genom detta heliga område tycker jag inte heller är bra. Heligt? Är det heligt? Ja, det är väldigt heligt. Pyttebrön har funnits länge och all natur runt omkring är ju väldigt viktig också såklart. Byggnadsnämnden har skickat ut detaljplanen för Klippanvägens förlängning, i folkmun Pytteleden, på samråd. I helgen är det öppet hus på stadsbiblioteket och här kan Ängelholmsbon studera nuläget. Som väntat fanns motståndsrörelsen på plats, alltså föreningen Rädda Pyttebroområdet. Ta gärna en pyttebil om du vill. Tyst, avgasfri. Ja, jämfört med de där stora sakerna som de planerar i området så... Så är de ju ganska harmlösa. Vi kommer jobba både med att protestera mot själva detaljplanen och att göra detta till en valfråga. Är detta vi ser här omkring oss nu, är det skrivet i sten? Nej, det är det inte. Absolut inte. Utan det här är så här första skedet i planprocessen. Så att det här är ju ett ska säga, diskussionsunderlag som ska arbetas vidare utifrån de synpunkter och fortsatta utredningar som kommer. Men i stora drag så kan man säga att det vi ser här på biblioteket idag, det är det som kommer att bli av. Ja, som jag bedömer det så är det så, ja. Många hoppas innerligt att allt rivs upp, om inte förr så åtminstone vid valet nästa år. Vilket lär förutsätta ett maktskifte. Fast folket har röstat och sagt att de vill inte ha den där leden. De vill ha kvar Pyttebron och så struntar de i att göra ändå. Och dina tankar då kring politikerna här, vad blir det? Ja, de skiter i vad vi tycker, att de bara kör över oss. Så att man blir inte glad.